Vem är snabbast? Du eller Märta? Märta är snabbast, absolut. Det är egentligen enda gången vi river, det är när jag får lite bråttom också. Då går det för fort. Så jag får hålla igen. Du sa det var inte så viktigt att vinna den. Är det någonting som är viktigt att vinna? Har du liksom... Nej, men det säger jag i och för sig. Men jag är mitt jobb är att tävla, och tävla går ut på att vinna. Så det är klart att alla segrar är väldigt viktiga. Den här segern är jätteviktig. Vem vill inte vinna öppningsklassen i Falsterbo? Det är ju klart man vill göra det. Och vinna på hemmaplan. Och... Sen kan man ju inte vinna allting. Men i och för sig, det skulle vi kunna göra nu. Men jag kan vinna Grand Prix imorgon. Och Märta kan vinna nästa och vi kan vinna laget. Så varför inte? Kanske tar full pott här i Falsterbo. Men har du en brabbit? Nej, men det ska inte starta. Jag kan inte vinna det, inte mig. Förlåt. Har du någon bucket list? Nej, jag har ingen bucket list. Nej, jag är för gammal för sånt.